Hej kära Euro Truckers, ska köra på Let's Play. Vi ska köra från Pila den här gången, eftersom vi avslutade där förra gången. Jag tänkte inte ta Pila till Gdansk. Pila till 2 timmar, 4 timmar. Vi tar dit då. Super. Card. Nej, vi tar traktorer. Vi tar den där. 4 timmars resa. Det blir bra. Vi drar dit då. Det kan inte vara lustigt så det är så. Thank you.
ta den här resan.
gillar knappen och lite allt möjligt sånt där. Tycker jag kan göra.
färdigt. Jag klarar inte av att göra det.
svängen, inte den där är norska svängen.
Vi vill inte. Då är vi av det där med. Det var inte riktigt utmärkt. Vi är in lite pengar. 550 000. En halv miljon. Det var bra. Och vi tackar för mig. Och på återseende, Eurotrackers. Bye bye.